Du lyssnar på Skymningsland. Idag, imorgon och alltid. Av John Ajvide Lindqvist. Efter att ha lämnat lite strumpor och t-shirts i sin stash bakom ett ställ med jackor på damavdelningen tog Erik rulltrappan till översta våningen i avsikt att avsluta dagens snatterirunda på skivavdelningen. Det var något konstigt i luften den där sena februaridagen. Under den dryga timme som Erik hade gått runt på Åhléns och plockat saker från olika avdelningar för att dumpa dem i stashen hade han noterat att folk liksom rörde sig långsammare och med sänkt blick. Att de gärna samlades i par eller grupper för att samtala. När han lämnade rulltrappan på översta våningen såg han en större grupp människor stå samlade kring en tv-apparat utanför elektronikavdelningen. Han ställde sig i utkanten av gruppen för att se vad det var de tittade på. Torbjörn Fälldin var i bild. Hans ansiktsuttryck var djupt allvarligt när han pratade om att vi nu bodde i ett annat land än vad vi gjort föregående dag. Sen kom en annan politiker som Erik inte kunde namnet på och sa ungefär samma sak. Att det var en chock. Han mördades sent igår kväll i centrala Stockholm. Obegripligt. Och att Sverige från och med nu var ett förändrat land. Det tiotal människor som stod samlade kring tvn var alla bistra och sammanbitna med något vilset i blicken. Som om Sverige verkligen i ett slag hade blivit ett annat land och de nu var att betrakta som flyktingar. Erik stod precis i begrepp att fråga någon vad det rörde sig om när tvn växlade till ett nyhetsinslag. Bilder på en avspärrning med polisens randiga band. Den person som först uppmärksammade mordet var taxichauffören Anders Delsbo vid Järfälla Taxi. Ett par tre människor lämnade gruppen. Kanske för att de hört det förut och inte ville höra det igen. De övriga stod kvar och stirrade på skärmen med den där exilblicken. Palme är död. Sveriges statsminister Olof Palme är död. Erik var 17 år och inte särdeles intresserad av politik. Men Palme var en gestalt av samma dignitet som Ingmar Stenmark och Björn Borg, om inte större. En symbol för landet, ungefär som flaggan. Och följdriktigt nog visades nu på skärmen ett antal flaggor hissade på halv stång. Palme är död. Det molade till av en vag sorg i Eriks mage. Han visste inte vad detta att Olof Palme var död kunde komma att innebära. Men det kändes som om något tagits ifrån honom. Något han inte vetat att han haft förrän det nu försvunnit. En trygghet, kanske. Han lämnade gruppen och vek av mot skivavdelningen. På vägen passerade han väggen av tv-apparater som visade utländska tv-kanaler med musikvideos. Och där fanns inget som tydde på att Sveriges statsminister var mördad. George Michael studsade runt i sin vita t-shirt med texten Choose Life. Och Mårten Harket stod i en kyrkobyggnad och hävdade att solen alltid lyser på tv. Erik fingrade över raden av lädersnören som han hade knutna runt höger handled, Mårten style. Och spanade in mot skivavdelningen som, otroligt nog, tycktes obemannad. Ingen stod bakom disken vid utgången. Kanske var han eller hon och tittade på tv. Erik skyndade in och plockade hastigt åt sig några maxisinglar med Depeche och New Order
LP:ar av OMD och Ultravox och avslutade med att ta de 5 översta singlarna på topplistan trots att han av artisterna bara kände till Simply Red. Fortfarande ingen vid disken. Med skivorna under armen lämnade Erik avdelningen utan bråska. Det var knepet. Bete sig som om det var den naturligaste sak i världen att man knallade runt med grejer under armen. Han passerade väggen av tv-apparater där nu Madonna ormade sig fram på gondoler i Venedig och hävdade att hon var oskuld. Eller åtminstone som en oskuld. Intresseklubben antecknar. Erik fnittrade till. Den sedvanliga upprymdheten vid ett lyckat kap fyllde hans bröst. Även om den var något svagare än vanligt eftersom det inte hade varit samma vågspel att passera kassan. Men skivorna hade han. Bland annat en helt ny mix av Master and Servant att lägga till de 3 han hade sedan tidigare. Människorna stod fortfarande samlade kring tv-apparaten där någon okänd gubbe satt vid ett långt bord och pratade. Inte läge att stanna nu. Om den som jobbade på skivavdelningen befann sig i gruppen. Erik fortsatte mot rulltrappan och åkte ner till damavdelningen där han stuvade ner skivorna i den stora plastpåsen från Sabis som vid det här laget var rätt full. Kläder, parfym, böcker och nu skivor. En lyckad dag och dags att sätta punkt. Det var när han stod i rulltrappan mot bottenvåningen som han kände greppet. En hand lades på området mellan höger axel och nacken ovanför skulderbladet och klämde till. Erik blev lika paralyserad som om det rört sig om Mr. Sparks valkangrepp. Då får du ta och följa med mig här. Med svårighet vred Erik huvudet bakåt och såg en kvinna i 40-årsåldern stå på trappsteget ovanför honom och titta på honom med ett strålande leende. Nej, inte strålande, men brett. Mycket brett. Så brett att hennes mungipor tycktes förmögna att dra sig någon centimeter längre upp än på vanliga människor. När Erik undrade varför han skulle följa med nickade kvinnan mot den svällande påsen i Eriks hand. Jag har varit ute och handlat. Då går vi och tittar på kvittorna. Inte för bråkdelen av en sekund lämnade det där leendet kvinnans mun. Och det började kännas en smula obehagligt. Speciellt med tanke på att alla andra människor var så dystra till sinnelaget. Tankarna rörde sig trögt i Eriks uppskrämda huvud när han försökte överväga sina alternativ. Hävda att han tappat kvittorna. De kunde kontrollera kassorna. Bara släppa påsen och springa. Bättre. Men det var något med kvinnans grepp och hennes leende som gjorde honom oförmögen. Det enda som återstod var att foga sig och... Palme är död. Av okänd anledning fick han för sig att säga det högt. Precis när de nådde foten av trappan. Kvinnans leende syntes om möjligt ännu bredare. Jag vet. Kvinnan vallade honom genom parfymavdelningen och väskavdelningen fram till en liten dörr in till hissarna. Först nu släppte hon greppet om Erik för att kunna öppna dörren och mana honom att kliva in. Ett ordinärt kontorsrum. Ett skrivbord. 2 stolar. Almanackor på väggen. En bajsbrun matta och pärmar i rader i ett par bokhyllor. En vas med dammiga plastblommor. Var det här kvinnans arbetsplats? Inte mycket att le åt. Kvinnan pekade på en av stolarna medan hon tog påsen till ett bord vid ena långväggen. Där hon med utstuderad långsamhet började att plocka ur stöldgodset medan hon hummade för sig själv och log. Log. Log som om det här var det trivsammaste hon någonsin gjort. Efter att ha studerat ultravågsskivan och lagt ner den i raden av föremål sa hon: Palme är död, som sagt. Och du är ute och stjäl. Erik visste att det var meningslöst att protestera. Vad som nu återstod var på något sätt att försöka dölja sin identitet. Kunde hon tvinga honom att lämna ifrån sig sitt ID-kort? Han trodde inte det. Bara polisen hade sådana befogenheter. Som om kvinnan läst hans tankar gjorde hon en svepande gest över föremålen och sa att det här
är varor för väsentligt mer än 1500 kronor. Du kanske vet vad det innebär. Det innebär att det här inte är snatteri utan stöld. Vilket i sin tur innebär att det här är ett polisärende. Satans jävlar. Där rökte sista hoppet. Erik kunde inte se sig kämpa med en polis. Nej, inte ens säga emot en polis som ville ha hans legitimation. Med den besegrade sista gnutta av värdighet sa han det som han egentligen ville säga. Måste du le sådär? Är man glad så ler man. Vad ska du vara glad för? Palme är död och... Ja, och vi bor i ett annat land nu. Precis. Kan du komma med här? Det var inte en fråga utan en befallning. Kvinnan gick mot en liten dörr som Erik inte hade lagt märke till när hon kom in. En smal vit dörr in till bokhyllan. Dörren hade inte ett handtag som nästan alla dörrar i Sverige, utan ett sånt där vred som Erik bara hade sett i utländska filmer. Kvinnan höll upp dörren och vippade med pekfingret i riktning mot Erik. Komsi, komsi. Han reste sig från stolen och lydde hennes uppmaning. Han undvek att titta på hennes ansikte eftersom han tyckte att det där leendet allt mer liknade ett sår. Rummet han kom in i var litet och helt fyrkantigt. Kanske 3x3 meter. Väggarna var kritvita, liksom golvet och taket. Det enda som fanns var ett enkelt vitt bord, 2 vita stolar samt en vit dörr i den motsatta väggen. Den skulle varit svår att urskilja om det inte varit för ett mörkt nyckelhål. Kvinnan stängde dörren bakom dem och sa åt honom att sätta sig innan hon gick bort till den andra dörren. Hon stack en nyckel i nyckelhålet och låste upp utan att därefter öppna dörren. Erik hade blivit stående vid ingångsdörren och kvinnan sneglade på honom över axeln. Jag sa, sitt! Hon släppte inte leendet och Erik skyndade att sätta sig i en av stolarna som föreföll splitterny. Efter att ha stoppat på sig den enda nyckel med vilken hon låste upp, gled kvinnan ner i stolen på andra sidan bordet. Hon såg inträngande på Erik som inte klarade av att se henne i ögonen utan fäste blicken på golvet som var skinande vitt och inte såg ut att ha trampats av andra fötter än kvinnans och hans egna. Kvinnan flätade sina fingrar framför sig på bordet och frågade honom om hans namn. Vad heter du? John. För ett ögonblick slocknade kvinnans leende vilket underligt nog var ännu otäckare. I en spasm kom leendet dock på plats igen. Ditt riktiga namn, tack. Erik. Du har säkert ett efternamn också. Där fanns åtminstone en fördel med att ha ett intetsägande namn. Om kvinnan lät sig nöja sig med detta skulle det knappast duga för att spåra honom senare. Pettersson. Okej, Erik Pettersson. Stöld alltså. En lagöverträdelse. Det hoppas jag att vi är överens om. Men jag visste... En överträdelse. Ja. Erik nickade. Vad var meningen med det här? Ville hon bara passa på att plåga honom en stund innan hon överlämnar honom till polisen? Erik tänkte på en katt som leker med en råtta och röst till när han sen såg sig slukas av det där breda, leende gapet. Tuggas av de där glänsande vita och jämna tänderna som knappt såg verkliga ut. Vi bor i ett annat land idag. Ja, det är också på grund av en överträdelse. Du kan ju inte jämföra. Jag jämför inte, utan jag konstaterar. Kvinnans pekfinger for upp och han såg nu att hennes naglar var långa, spetsiga och vitmålade. En överträdelse, alltså att träda över. Och vad är det man träder över? Jag fattar inte vad... En gräns. En dag så är vi här. Kvinnan la sin handflata vid bordets ena kortända. Och så, vips! Då är vi här. Gränsen har passerats. Kvinnan flög med handen över bordet och dunkade ner den med sådan kraft i den andra kortänden att Erik hoppade till. Och ju hårdare gränsen är bevakad, desto större överträdelse krävs det för att passera den. Ja, förstår du? Erik hyste inte längre några tvivel. Kvinnan var galen. Hur kunde Åhléns anställa en galen kvinna som civilklädd vakt? Det verkar inte rimligt. Alltså ursäkta, har du typ någon legitimation eller något? Har du? Nej,
Om du visar mig din så ska jag visa dig min, som flickan sa. Kvinnan skrattade till. Ett kort, vasst skratt som närmast lät som ett rådjurs dystra skällande. Hade kvinnan låst dörren bakom dem när de kom in? Dörren i det yttre rummet. Hot, galet prat och sexuella antydningar. Erik hade en frisyr inspirerad av Nick Kershaw med mycket spray, och han kände hur spraylukten började att sprida sig i rummet i takt med svettningarna i hårbotten. Kvinnan reste sig och sa att en stor överträdelse hade begåtts. En gräns hade passerats. Och det innebär att vissa möjligheter för tillfället står öppna. Eftersom du själv är en överträdare, så är det, låt oss säga att det behövs folk. Och just idag är rekryteringen öppen. Du har två möjligheter. Antingen så kommer du med mig till mitt rum där, och jag ringer polisen och sen får allt gå sin gilla gång. Eller så går du ut genom den här dörren. Vad finns på andra sidan? Det får man inte veta förrän man har gått igenom. Hon stod ett ögonblick stilla och betraktade dörren med det där saligt vansinniga leendet. Som om hon föreställde sig hiskeliga fröjder på dess andra sida. Utan att säga eller göra något ytterligare vände hon sen på klacken och gick ut i rummet. Dörren gick igen bakom henne med ett väloljat klick. Och Erik blev sittande och tittade på den andra dörren. Det rådde alltså inga tvivel om att kvinnan led av något slags vanföreställningar. Vart ledde dörren? Ut på gatan? Till något pannrum? Eller ner i källaren? Till friheten? Han hade sannoliken ingen lust att låta saker gå sin gilla gång. Han hade blivit haffad en gång förut. Då hade det ringts hem till hans mamma som blivit förtvivlad, och senare hade han fått åka till en polisstation och sitta i ett obehagligt förhör. Och då hade det bara rört sig om snatteri, inte stöld. Han reste sig och gick fram till dörren. Ett enkelt, vitt handtag av plast ovanför nyckelhålet. Trycka ner det och gå igenom. Det är ditt val. Erik la handen mot dörrens vita yta och tyckte sig känna en svag vibration. Någon maskin. Han lutade sig ner för att kunna kika genom nyckelhålet. Bara kompakt mörker. Han vred på huvudet och lät örat ta ögats plats. Någonting gav honom intrycket att utrymmet på andra sidan var stort. Mycket stort. Enormt. Det susade som av en svag vind och suset bar med sig en viskning. Fast han inte kunde urskilja några ord inuti viskningen, så ingav honom ljudet samma skälvande svindel som man kunde känna när han tittade upp mot stjärnhimlen en klar natt. Förnimmelsen av den ogripbara oändligheten och evigheten som reducerade honom till ett kvalster på en flugas fot. Rekryteringen är öppen. Just idag. Ett annat land. Erik hade förhoppningar. Efter gymnasiet ville han söka in till filmskolan. Han ville skriva böcker och kanske filmmanus. Han ville vara ihop med en tjej i ett längre förhållande än de två korta han haft. Han ville bo i en lägenhet med stora fönster inne i stan. En gång skaffa barn, en pojke och en flicka. Kanske hade han drabbats av samma vansinne som kvinnan. Men han kände på sig att det som fanns på andra sidan dörren skulle göra alla hans planer och förhoppningar ogiltiga. Hans snattare saker låg fortfarande uppradade på det långa bordet. Men kvinnan syntes inte till.
Erik sneglade mot telefonen som kvinnan skulle använda för att ringa polisen och hade just börjat överväga att sabotera den på något sätt när dörren ut till varuhuset öppnades och en överviktig man i vaktuniform klev in. Vad gör du här? Hur kom du in? Erik vände sig om för att peka på dörren till det vita rummet. Men vid utrymmet intill bokhyllan fanns nu bara en kapphängare framför en slät vägg. Ja, du får inte vara här! Ut härifrån! Nej, men för det är en dörr här! Det var en dörr! Ja, skitbra, hörru! Din lilla skitjävel! Nej, men jag lovar! Erik skyndade mot utgången med en kort blick på sina saker som inte var hans saker och övervägde inte ens att försöka få dem med sig. Han fick tränga sig lite för att komma förbi mannen vars stora mage spärrade vägen. När han äntligen nådde dörröppningen vände han sig om. Palme är död. Ja, det är för jävligt att sånt kan hända här, men du ska ut. Det skulle dröja 33 år innan Erik återbesökte Åhléns. Då hade George Michael dött. Mårten Harket satt sig på en bergstopp för att filosofera. Och bara Madonna fortsatte att turnera runt och hävdat att hon är som en oskuld, vidrörd för första gången. Erik var då 50 år. Och mycket lite hade gått så som han den gången hoppades. Han kom in på filmskolan och gjorde sedermera ett par dokumentärfilmer. Skrev en liten bok på uppdrag av Göteborgs filmfestival. Men sen blev det inte mycket mer. Uppdragen hade sinat och ingen var intresserad av hans skrivna alster. Han levde nära existensminimum i en etta i Bagarmossen. Två kraschade äktenskap och inga barn. I slutet på månaden gick han och letade i jack- och byxfickor efter strömynt eller sedlar. Det var i slutet på månaden och Erik begav sig till Åhléns för att skaffa strumpor eftersom han inte hade ett enda helt par. Det var svårare att snatta nu för tiden eftersom fler saker var magnetmärkta. Men så inte det sexpack med tennissockor som han sin vana trogen bara tog i handen och gick ut med. Ingen tog någon notis om honom. Folk gjorde sällan det. När han stod i rulltrappan på väg ner mot bottenvåningen tyckte han sig känna ett grepp över skulderbladen. Men det var bara någonting liknande en fantomsmärta. Ingen grep efter honom. Ingen röst manade honom att följa med. Han kramade paketet med strumpor mot bröstet. Tryckte det över hjärtat. Han ville känna greppet. Han ville höra rösten. Han ville vallas genom varuhuset in till det vita rummet och bli stående framför den vita dörren. Idag skulle han ha öppnat den. Idag, imorgon och alltid. Du har hört Skymningsland. Idag, imorgon och alltid. Av John Ajvide Lindqvist. Berättare Cardo Razasi. Erik André Gato. Vaktkvinnan Lo Kaupi. Vaktmannen Benjamin Moliner. Vignett och stämningsmusik Christer Linder. Ljud Lena Samuelsson och Nima Shams. Dramaturg Magnus Lindman. Producent Marie Wennersten. Regi Rojda Shekersius. Och det här var en produktion från Sveriges Radio Drama för P1.